De svenska företagen är stenhårt utmanade på en internationell marknad. och det beror på ett antal faktorer. Teknik finns tillgänglig på många ställen i världen. Kompetenta människor finns tillgängliga på många ställen. i världen och Det finns ingenting där som egentligen den svenska industrin har någon särskild konkurrensfördel. Kostnaderna för att tillverka och utveckla beror väldigt mycket på löner och andra villkor i samhället. och Därför blir de här avtalsförhandlingarna vi håller på med nu så otroligt viktiga för att stärka konkurrenskraften.